Heliums stora uppdatering POC V11 skulle trätt i kraft måndag den 18 oktober, men det gjorde den inte. Så jag tänkte vi ska ta en liten titt på vad som gäller nu istället. Så låt mig gå till Heliums Discord-server så fortsätter vi där. Den 19 oktober så kom de ut med information här om att det nya datumet som gäller för POC V11 är 1 november. Och man får väl anta att det är i år då. Anledningen till att de har skjutit på det igen är att de har hittat a few bugs som de måste fixa. Så det blir ytterligare knappt 2 veckors fördröjning på det. Och det är väl bra för de som inte har hunnit uppdatera sin miner med vad de har för antenn och för de som har en sannolikt för stark antenn som inte kommer att kunna använda fullt ut efter denna uppdatering blir implementerad. Vi vet ju fortfarande inte riktigt hur exakt den kommer vara. Det måste ju vara någon form av slingringsmån kan man ju tycka. Så hur mycket den kommer skruvas ner om man har för stark antenn. Så det återstår ju att se efter 1 november. Kanske. Så det är bara till att köra på och vara förberedd när förändringen införs. Så man ser inte låter minen stå i antal dagar och att den inte funkar på grund av att man har för stark antenn och effekten ifrån hotspotten har skruvats ner på grund av det. Så vi får bara vänta och återstå och se vad som händer. Så det var allt för den här korta lilla videon. Ha en fortsatt riktigt bra dag. Hej!